jag dör direkt, fan. Men lägg ut på Snapchat du. Jag har inte så många på Snapchat och min telefon är död. Okej, jag går ner och laddar den då. Är du död? Ja, jag dog direkt när jag startade. Be advised, Op4 has located a bomb. Okej. Okay. Oh. Eller kan jag inte du skriva? Mission failed. All friendlies were eliminated. Streama. Kan vad inte vi... Då, fan. Kan inte... Vad sa du? På vadå? Snapchat. Okay. I go for gaming. I go for sitter upp. Men oss igen. Sitter de ihop? Ja, Agge och Sissi sitter ihop. Nej, det gör de inte. Gör de... Det spelar ingen roll. Och sen, varför du... Alltså, du har blivit såhär bakgrund på sin bil. När du... med ditt knä. Jag vet. Det ser så verkligt ut. Your drone has found a bomb. Kan inte vi börja om med vår YouTube-kanal? Alltså, Agos Gaming. Jo, vi ska ju fortsätta med den. Ja, men vi tar bort alla gamla videos. Varför? Men vi fixar den lite. Ursäkta, Agge. Okej, vi ska fixa din kanal lite så att det blir verkligen gaming hela tiden. Eller? Vi har bara hittat en. Det räcker inte, vi måste ha hittat alla. Du menar båda? Alla grejer. Vi kollar på dem. Oh, jag är med. De här är i fönstret. Så, helt den andra. Fan, är du eller? Gud, jag går längst ner. Går du längst nere? Jag går nerifrån. Loading mag! Tossing EMP grenade. Vad kan du egentligen? Ja, jag är sämst på det här jävla spelet. Det var för en jävla liten skärm. The diffuser is no longer in your possession. Coming up. One friendly operator remaining.
stop standing. Heck. Spotta någonstans då, vad fan. Jag har ingen kamera. Nej! Alltså, yes! Boom! Kolla här, han bara... Jag är lite kul. Ja, men... Är det någon inne, eller? Nej. Alltså jag är faktiskt lite kung på att ha spelat ändå. Jag kan gå in och kolla på mina iPad faktiskt. Vad fan, jag är inne på YouTube! Åh oh, jävla, min iPad är helt jävla koket. Helvete. Agge? Mm. Hur länge har vi haft rapporter? Secure the bombs. Vänta, men jag ser inte det. En timme. Två min iPad i två timmar. Jävlar. Jag har inte märkt det. Jag har haft det här. Eller en timme att kasta. Fan vad det är för jävla ljud. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Deploying barbed wire. Deploying heartbeat sensor. Men vad fan? Runt människa. Vad gör ni eller? Alltså skjuter de varandra. Jag tar fem, vi tar sex. Men idiot. Jag ser en, det bara där. Det är ju en där fattrull, eller? Hur kommer det hela? Hur är han då? Han är ju där ute! Alltså den. Herregud. Se kvar. Gå inte ut, du kan dö enkelt. Kan han hålla sin jävla sida eller? Jag håller B. Men han får fan hålla B också. De kommer planta. Nej. One friendly operator remaining. Fuck damn it. All friendlies were eliminated. Vad piss man ni har. Som sämst. Ja, vi ska börja köra lite termit nu faktiskt. Jag får fan stå och gå med min jävla. Jag gör det sen igen. Jag har inte så jättemycket poäng. Jag fick ändå 3 kills på första rundan. Jag ligger sist. Det är bara för att jag dog första rundan direkt på första rundan. Like you man.
Men som ni hörde kanske förut så ska vi börja fortsätta med den här kanalen. Börja lite mera på kanalen faktiskt. Mm. Och byta bakgrund. profilen. Ja, då, den dagen ha, den dagen hade jag damp. Ja, jag damp. Yes, jag vill bomba. Agge, vill du ha bomben eller? Nej. Okej. Fick jag... De som är wallhack, det är fan ralla alltså. Åh, där var han. Alltså när vi körde kastet, hur fan fick han dig där? Skjuter igenom barkeden, ett skott, one-shotar igenom väggen. Skjut alltså. Man har typ bara wallhack en timme. Det är en där alltså. Där mitt aim, det var bra. Jag står här och kämpar. Går bra faktiskt. För att få kills. Vi har det kämp. Vi har det kämp. Vi har det kämp. Vi är en pungsäck. Åh, snyggt. Nu springer jag bara jag lov. Fick 3 kills i sista... Nej, jag fick 3 kills för den här runden och 2 assister. Assister. Alltså, inte jag bra som termite eller? Jo, nej. Jag ska köra glasjan. Jag har fått allihopa 5 kills. Och dött 2 gånger bara, ändå. Jag då var det bara defend. Då var de defenderna. Men jag fattar inte att... Alla prenumeranter på vår kanal har försvunnit. Ja, vad fan det? Vi har bara 3 stycken. Jag var 8. Har vi? Vi hade. Ja, nu är vi bara 3. Ja. Kanske inte vi bara typ la av en liten stund här, här uppe igen. Kommer det gå bra? Bara, alltså, det gick inte, det är bara, fuck you! Så att, vi kommer starta med kanalen igen nu. Alltså, vi kommer, vi har det. Det kommer komma mycket livestreams. För att nu har vi är sommarlov. Det kommer att komma ut en på måndag, det kommer att komma ut en på, ja, hela veckan ska vi försöka kanske att göra live. Eller en video. Ja, eller video. Det är så nio när jag kan komma. Ja, så länge som jag gjorde en video så att jag kommer inte ihåg hur man gör. Ja, jag kommer inte ihåg hur man gör video. Men va? Fuck mitt liv. Fan också. Gå in. Det är som de andra. Nej, jag sniper. Kanske det är kul för dem också sitta och kolla när jag sniper.
Vad märkt att det är snabbt där. Kolla, det ser ut som snabbt. Där. Skjut igenom det hållet. Bra. Smånska lite va. Och så skjuter du sönder den där grejen där. Skjut sönder den. Alltså, barrikerade grejen. Vad gör du eller? Så. Och här då. Nu kanske kommer dö men. Nej. The diffuser has been recovered. Nu kommer vi kanske dö eller? Han är död. Changing magazine. Alltså det är lugnt här. Där ska vi inte sagt. Nu kommer det starta kaos. Yes. Men alltså en tro. Eller om italienska människa är en jävla nej. Majskoj. Men vad gör Ash? Vad stilla. Jag vill vinna den här snälla vindarna. Jag kommer in henne. One friendly operator remaining. Och så plantar. Åh, nej, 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 jag kan ta det här. Alltså snälla. Planta då. Akta. Jag måste sätta sig bakom skölden. Nej. Kolla, jag lägger like på mig. Ja, MVP på mig. Nej, fuck, så får han MVP. Åh. Jag vill ha MVP. Fuck you. 17 minuter har jag MVP. MVP till mig. Jag var fan bättre. Lyssna. Jag har bara två prenumeranter. Nej, men tre. Tja. Lämnar han. Vilken jävla snopp. Alltså, vi är fan kända. Nej, på kanalen. Nej, det här är inte. Jo. Är det någon inne eller? Så, nu kommer vi in med. Är det David Oliver? Oliver, David Oliver. Det är så titta tror jag. Jag ska kolla vad, vilket jävla språk han. Han kan prata engelska. Skit David Oliver. Är det inte någon inne eller? Johan, det är du. Ja, men jag... Varför kommer du inte ut då?
Att jag ska bara... Jag ska gå in till... Jag kan inte ens vad fan är CP står det. Tänk på det sen. Secure the area. Keep the bombs protected. Varför ringer du ingen tittar? Att få eliminated, mission impossible. Helvete men jag inte tittar. Nej, jo. Jag har skulle den tittar. Ja. David och Lili pratar också. Located a bomb. Be ready for assault. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. David och Lili pratar. Jammer ready to activate. Jammer. Men David och Lili vill ju prata med oss. Nej, han vill inte prata med oss. Han vill prata med... Jo, varför pratar han då? Han och Lili faktiskt två och pratar i alla fall. Jag kommer dö, ja. Jag kommer också dö. Jävla David Oliver, sluta prata. Nu ska jag muta han. David Oliver! Muta dig! Det hör han ändå inte. Ja, men det kommer upp så här jobbigt. Men här. Fan vad det blåser ute. You will be detected if you remain in this area. Hoppa ut, så smart. Tänker vi såhär, vad fan gör han? Och sen är det du som är inne. Och jag... Tyst lite nu. Nej, det är du som är inne. Ja. Tyst. Han är ju hack. Tamushu, Malaku, Makiku, Kakisaku. Jag håller käften. Skjut i dig. Varför är det någon inne för? Tajitu, Kakaku, Shimaku. Men käften, jag skjuter i huvudet med gevär. Men det är du som är inne. Ja, hej. Ja, hej. Hej, din snopp. Just det. Sorry för att jag inte kommit upp en video för 3000 år. Men... tack så mycket för att ni kollade på den här liven. Hejdå! Så? Nej, men skit i det. Hejdå! Nagge, när du ska stänga av liven på ett bra sätt, då kan du bara klicka på kör en gång och så står det... Och så står det såhär typ, sändningsinstalleringar, så behöver du inte webba och klicka. Samma runt med oss. Chapo nagi da putta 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 putta. Vad fan, är det inte bomben man ska prata eller? Planta. Prata. Plåta. Vad fan är palaten där? Plantonit. Platonium. Kanske göra. De är ju här, de vet att jag gick. Ja men vi har ju bomben, vi har hittat en när jag hade hittat dem. Jag tar den! Fuck you. Så är det ingenting. Du? Jag träffar inte ens. Jag träffar Sledge, han bara kollar bak på mig.
Bra. Deploying smoke grenade. Akta bort då! Ja, men vad fan, hon köpte ni jävla neger. Gör det bättre själv då. Ja, det gör jag. The diffuser has been recovered. Då får du säga det. Precis, gör det bättre själv. Jag sa ju, jag menar. Han har ju, för fan, är sig inte sämst. Fan, jag är recruit eller? Jag är recruit, ja. Jag såg det här bara. Runt människa. Vad tror han eller? Men vad fan? Han kan fan inte spela spelet. Skjuta då. Radiot. Men också, ska vi gå snart och avsluta livestreamen? Men! Ja, han är smart också han. Han lockar till sig. Nej, vad fan. Han lockar till sig, försökte han tror jag. Han är bakom dig! De pratar ju. Den här andra. Det här är så jävla roligt! Det här är roligt! Det här är så roligt! Det var det bästa jag varit med om alltså. Så jävla konstigt. Ska vi döda dem? Ja, du får äran. Ska jag ha äran att skjuta ihjäl han då? Ja. Okej. Okay. Jag vill köra jäger! Snälla! Okej. Okay. Snälla då! Mitt gubbe då! Jag har gjort det! För då? Du vill ha jäger. Jag vill köra dock. Men du vill ha jäger nu, så nu fan får du bestämma dig. Alltså nu jävla ska den där jävla rekruten dö alltså. Vart fan är han? Han är här inne. Där. Det var jag som där vann. Ja. Nej! Ifall han dödar dig, då jävlar! Nej! Nej! Du kan få här! Döda när jag skjuter han efter. Här. Exakt, det är bög. Får jag köra det? Döda han. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Döda han! Nej, jag sköt han va? Sorry. Sen var här inne. Jag dog. Och jag har inte satt ut några som här. Någon bara dött. Nej, jag sa att ingen kan skjuta in någonting här så när de dör. Sätt dig till tålet. Var det någon där? Reloading, cover me! Oh, det var en där! Lovar dig. Där har min andra lag kanske kan. Jag bara rör mig. Vad händer?
vapen lätt i det, vad fan tror du? Vad tänker du med? Jag ska lägga dig ner, Pucko. Jag såg han inte. Men du ska lägga dig ner, du kan inte fan inte sitta ner. Fan. Nu får ni skälla lite på varandra. Nej, men nu ska jag sitta och lägga mig eller? Vad är det? Vad sa du? Nej. Ska vi göra? Och så är vi lite. Nej! Men vad fan, när ska vi avsluta den då? Om 3 år. Vi kan stänga av liven. Vi avslutar den efter. Okej, vi stänger av nu. Hej då, liven. Hej då, så vi ses i nästa livestream eller video. Hej då. Vad fan! Det laggas under. Hej då!